Kör då! Det känns som att vi, jag vet ju att jag och Daniella ligger liksom så här hela tiden nu, våra team. Så jag vill bara sporra er nu att kör. Alltså jag kör ju knäböj och allt möjligt hela tiden för att vi ska vinna det här. Så ta i från tårna så slår vi henne. Och de andra också.